Här sitter jag med skärmen till Hepburn, en ny armatur från Clasen Koivisto Rune för oss på David Design. En ljuddämpande armatur med formpressad filt som vi använt oss av, som blir oerhört vacker. I armaturen så sitter det en ljuskälla som ger 300 lumen. Det är en LED-ljuskälla här i och som är dimbar. Och den ger 2700 kelvingrader så att det blir ett varmt och gott ljus också ifrån den. I tre olika storlekar har vi den här. Den som vi håller i här, den är 605 mm, nästa är 380 mm i diameter. Och den bortre, lite mindre varianten, den är 195 mm. Välkomna till Hepburn från Clasen Koivisto Rune, David Designs nya armatur.